Och jag antar att den är den knappen. God morgon allihopa och välkommen till vårt seminarium idag som kommer att handla om också om svåra frågor runt våran jämställdhet. Jag heter Åsa Lindestam och jag är riksdagens första vice talman och jag leder våran jämställdhetsgrupp på uppdrag av riksdagsstyrelsen som är vårt högst beslutande organ. Vi vet att det är svåra tider ute i världen just nu och våra tankar är väldigt, väldigt mycket just nu runt Ukraina och vad som händer där. Men vi har bestämt att vi ändå vill genomföra det här seminariet. Och vi känner verkligen för Ukraina. Idag tänker vi titta på ett av de uppdrag som vi har från riksdagsstyrelsen. Och jag kommer strax att lämna över ordet för att vi ska starta upp den här dagen. Jag vill bara säga att jämställdhetsgruppen har många uppdrag som vi tittar på just nu. Vi försöker se om vår barnverksamhet som vi har i riksdagen behöver förändras med tanke på att tiden har gått sedan vi startade upp. Vi försöker också ta hand om våra riksdagsledamöter som blir utsatta för hot och hat och hur man i så fall kan ta hand om sådana människor. Men vi har också lyckats i jämställdhetsgruppen att förändra våra voteringstider där vi lite tidigare på dagen kan votera våra ärenden som betyder att ledamöter hinner med sina tåg och sina flyg hem till sina barn och kan ta hand om dem också. Vi har haft gott stöd av våra två forskare från Uppsala universitet som har bistått oss med otroligt mycket material hela tiden och hjälper oss för att komma rätt i faktainhämtningen. Så att vår jämställdhetsgrupp är en viktig och spännande grupp. Och idag så är det här också en möjlighet att titta på oss via internet. Så att jag hoppas att vi har många följare där ute också. Så varmt välkommen till oss. Runt bordet här kan jag säga så sitter bland annat jämställdhetsgruppen. Men några till också som är intresserade. Och alla ni i rummet också är varmt välkommen till oss. Och då vill jag med de orden hälsa er alla välkommen. Och dessutom så lämnar jag över ordet till våran moderator Lenita Freidenvall. Varsågod. Tack. Tack så mycket Åsa och god förmiddag allihopa. Vi ska strax få ta del av tre presentationer på temat hat och hot i digitala miljöer. Men med lite olika fokus och infallsvinklar. Och efter presentationen så kommer det finnas utrymme för en till två frågor. Så förbered er för det. Och efter alla tre presentationerna så kommer vi ha ett modererat samtal. Och även där kommer det finnas utrymme till att ställa frågor. Så förbered er på det också. Så med detta vill jag välkomna den första talaren. Och det är Lisa Kati som är forskningsledare vid FOI. Som ska tala på temat toxiskt språk i sociala medier, könsskillnad i utsatthet. Så varsågod Lisa. Tack så mycket. Ja, jag heter Lisa Kati och jag har faktiskt precis bytt jobb. Så jag jobbar numera på Stockholms universitet. Men det här, jag ska berätta lite om forskning som jag har gjort på FOI. Jag ska prata om toxiskt språk i sociala medier. Och innan vi går in lite grann på våra resultat som vi har så ska vi prata lite grann om vad toxiskt språk är. För vi använder här begreppet toxiskt språk för att visa på kommunikation som man kan säga förgiftar samtalsklimatet i digitala miljöer. Och när jag bara säger det så tror jag att de absolut flesta av er kan känna igen. Ni har sett det här i era flöden, liksom hur den här typen av toxiska kommentarer dyker upp lite då och då. Och i då vårat begrepp toxiskt språk så innefattar vi också handlingar som är förbjudna i lag, som kan vara hets mot folkgrupp eller förtal eller också förgripelse mot tjänsteman. Men det ingår också de här sakerna som inte egentligen är förbjudna i lag utan bara är liksom väldigt nedsättande tilltal, integritetskränkningar eller väldigt respektlösa kommentarer.
Och varför är vi då intresserade av att försöka förstå och mäta liksom förekomsten av toxiskt språk? Jo, det är ju just för att det vi ser nu är att vi finns ett ganska toxiskt samtalsklimat som vi pratar mycket om. Vi ser det i media varje dag att folk utsätts för hot och hat i sociala medier och vi pratar väldigt mycket om det här. Och när vi pratar om ett toxiskt samtalsklimat så menar vi ju då när man använder sig av olika former av digitala medier, sociala medier, för att kommunicera hotfullande och kränkande kommentarer eller för att nedvärdera individer på grund av exempelvis deras kön, hudfärg, etnicitet, sexuella läggning, nationalitet, religion, funktionsvariation eller också politiska tillhörighet. Och att det här toxiska samtalsklimatet kan på sikt också leda till att vi ser en normalisering av fördomar och intolerans i digitala i samhället. Och det kan också då på längre sikt bidra till att man ser en ökad diskriminering och fientlighet. Sen så har vi också sett att många extrema händelser som exempelvis hatbrott, massskjutningar, terrordåd, rekrytering av extremister, hot mot offentliga personer hämtar mycket inspiration från de här digitala miljöerna och de inspireras av personer som de kan diskutera med på diskussionsforum som ju är globala och man kan hämta inspiration från hela världen. Så de forskningsfrågor som vi har försökt att svara på då i våran studie, det är dels i vilken omfattning finns det toxiskt språk i svenska sociala medier och vad riktas det toxiska språket mot? Och har mängden av toxiskt språk förändrats över tid? Och finns det då också könsskillnader i utsattheten för toxiskt språk? Vår datamängd då, som vi har studerat består av nästan 7 miljoner kommentarer som är insamlade under ett års tid ungefär, slutet på 2020 till 2021. Och då har vi valt att försöka ge en snapshot av svenska sociala medier. Och här är vi också begränsade av att vi kan liksom inte titta på Snapchat utan vi tittar på öppna plattformar där alla kan läsa utan att vara inloggade eller bli inbjudna till någon slags grupp. Så vi har tittat på Twitter och då har vi tittat på en procents del av svenska Twitter. Så har vi tittat på Familjeliv som är ett diskussionsforum där man har ganska stort fokus på familjer och relationer. Och på Flashback som är ett forum som skulle nog säga att man kan diskutera nästan allt möjligt där. Både politik och trädgårdsskötsel. Och aktuella händelser. Och Familjeliv och Flashback är Sveriges två största diskussionsforum. Sen har vi också tittat på Reddit som ju är världens största diskussionsforum. Men vi har tittat på den delen av Reddit där man skriver på svenska, det vill säga svenska Reddit. Och sen har vi tittat på en del av Facebook och i det här fallet så är det användarnas kommentarer i nyhetssidor. Så vi har tittat på DN, Aftonbladet, Expressen och Svenska Dagbladet på deras artiklar och sen så på då kommentarerna som vanliga Facebook-användare har fått skriva. Och totalt sett blev det här ungefär 7 miljoner kommentarer som vi har tröskat igenom. Och det kan man ju inte göra manuellt, då behöver man ju en hel armé av människor som sitter och läser. Så det vi har gjort är att vi har utvecklat en algoritm som kan känna igen toxiskt språk. Och då använder vi oss av maskininlärning, en form av AI, där man då försöker lära datorn att automatiskt känna igen vad som är toxiskt. Och för att kunna lära datorn det här så måste man ge en massa träningsdata. Och då har vi använt oss av psykologistudenter vid Uppsala universitet som har fått bedöma ett stort antal texter och säga huruvida de anser de är toxiska eller inte. Och sen så har vi använt oss av en underliggande språkmodell som då har lärt sig svenska redan från början så att den inte behöver lika mycket träningsdata som har utvecklats av Kungliga biblioteket. Och jag nämner det här bara för att svenska är ett så här lågresursspråk så det är väldigt svårt att utveckla bra algoritmer för textanalys på svenska. Så jag tycker att det är väldigt roligt att vi har svenska institutioner som Kungliga biblioteket som faktiskt tillhandahåller liksom basgrejerna för att vi forskare ska kunna använda oss och utveckla lite mer specialiserade AI-tekniker. Vår algoritm, maskininlärningsmodell, har en träffsäkerhet på 83%. Så den är inte jättebra på att hitta toxiskt språk. Och därför så har vi valt att använda den som ett screeningverktyg. Så att det mesta maskininlärningsmodellen plockar fram till oss, det låter vi också människor gå igenom i ett andra steg.
Men samtidigt så är det ju helt omöjligt att göra den här typen av studier om man inte har det här screeningverktyget. Så om vi börjar med omfattningen, då skiljer sig ju den såklart på de olika plattformarna. Flashback har den högsta andelen toxiska kommentarer. Ungefär 10% av alla kommentarer på Flashback är toxiska. I Facebook i de här nyhetssidorna ligger på nästan 6%. Twitter på 3%, Reddit på 4%. Och familjeliv är den plats som har absolut minst toxiska kommentarer. Och det här kan ju givetvis bero väldigt mycket på vilka ämnen man diskuterar på de här plattformarna, för de har ganska olika fokus. Men om man tar ett tvärsnitt av våra svenska sociala miljöer så kan man se att ungefär 5% av alla kommentarer i svenska sociala medier innehåller någon form av toxiskt språk. Och vad riktas då det här toxiska språket mot, kan man ju fråga sig. Vi ville vara ganska öppna och låta liksom våran data egentligen berätta för oss vad de här toxiska diskussionerna hamnar kring. Men genom att läsa massa kommentarer så utkristalliserade sig ändå vissa grupper som verkade vara, eller vissa fenomen som man verkade vara mer benägna att attrahera toxiska diskussioner. Och det är dels politik och politiker. Toxiska kommentarer riktas ofta också mot samhällets institutioner. Det är myndigheter exempelvis och sjukvården, utbildning, rättssystem och också regeringen. Journalister och media, etniska och religiösa grupper. Och sen så kvinnor valde vi också som en grupp att ha med här. Och toxiska kommentarer som riktas mot män. Och då är det både män och kvinnor som grupp. Så här tittar vi inte på individer. Utan individer valde vi att stoppa i en egen grupp. Och då är det alltså alla individer som inte är politiker eller journalister. Utan som, det kan vara kända personer, men det kan också vara liksom en taxichaufför eller ens granne som man pratar om. Och sen har vi också en övrigt kategori. Och sen gick vi då igenom de här toxiska kommentarerna och försökte bedöma vilken kategori varje kommentar skulle hamna i. Och då ser det ut så här att de absolut flesta toxiska kommentarerna riktas mot olika individer. Och som jag sa så kan ju det här vara alla möjliga typer av individer. Det behöver inte bara vara kända personer, utan det kan också vara andra personer som man diskuterar med i de här forumen. Den näst största delen är politik och politiker. Och det tror jag inte kommer som en överraskning för någon, för att politik är ju någonting som vi verkligen kan bli väldigt engagerade i och också har en tendens liksom att kanske tycka väldigt olika om. Sen har vi övrigt kategorin där allt möjligt annat som man skulle kunna tänka sig vara arg på ingår. Och sen har vi samhällets institutioner och etniska och religiösa grupper ligger ungefär på 10% av kommentarerna. Journalister och media, ungefär 2% av den toxiska kommentarerna riktas mot journalister och media. Och sen så har vi då kvinnor och män som, och då pratar vi kvinnor och män som grupper här. Och då ser vi att kvinnor får då trots allt nästan dubbelt så mycket toxiska kommentarer riktat mot sig, alltså kvinnor som grupp, än män. Även om andelen i det här, det ser ju ganska lite ut när man jämför med hur mycket toxiska kommentarer som riktas mot individer exempelvis. Men man ska inte stirra sig så blind på siffrorna, utan det kan vara intressant också att jämföra mellan. Och har då mängden toxiskt språk förändrats över tid? Och här var det lite svårare för oss att studera det eftersom många av de här datakällorna som vi använder oss av inte har, vi kan inte gå tillbaka hur lång tid som helst. Men två av våra största forum har faktiskt möjlighet att vi kan gå tillbaka ända till 2003 och se. Och då har vi mätt andelen toxiska kommentarer och hur det har sett ut över tid. Och om man bara använder sig av ögonstatistik här så kan man nog tänka sig att familjeliv ser ut att vara ganska liksom jämnt. Medans Flashback, vi ser ändå att det går upp lite grann här från någonstans 7-10%. Men de siffrorna är inte statistiskt signifikanta. Så att egentligen så finns det inga ökningar som är statistiskt säkerställda då, över tid. Utan det toxiska samtalsklimatet har sett ganska jämnt ut över tid. Sen ville vi också förstå hur hat, om det riktas mer hat mot kvinnor respektive män. Och för att kunna förstå det så måste vi också förstå, pratar man mer om män än om kvinnor generellt sett? För annars kan de här siffrorna bli ganska missvisande. Så det vi gjorde här var att vi plockade ut alla kommentarer som antingen nämnde ett kvinnonamn eller ett mansnamn. Eller att man pratade om han eller hon. Alltså man använde någon typ av personliga pronomen för han eller hon.
Och då såg det ut så här i våran datakälla här. Att på Flashback så pratar man ju då mycket mer om män exempelvis än om kvinnor. Dubbelt så mycket om män. Och detsamma gäller på Reddit, pratar man till och med mer än dubbelt så mycket om män. Twitter sticker ut lite här, för där verkar man inte prata så mycket om kvinnor respektive män överhuvudtaget som man gör på de andra plattformarna. Och det skulle också kunna, en anledning till det kan vara att formatet på Twitter är att det är så himla kort jämt och att man ofta kanske riktar en kommentar till någon. Och det fångas ju inte upp här om man inte anger liksom han eller hon eller ett namn. Så generellt sett så pratar man mycket mer om män i sociala medier, och det kanske inte heller kommer som en överraskning för någon, eftersom män ofta har liksom högre positioner i samhället och därför pratar man också mer om dem. Men om vi då tittar på andelen av de här kommentarerna som var toxiska, så kan vi se att där skiljer det sig faktiskt inte så mycket åt. Flashback har ungefär 2-2,5% av kommentarerna som riktas mot män eller kvinnor är toxiska. Och det är inte jättestor skillnad mellan grupperna. Och detsamma gäller egentligen på alla plattformar. Twitter ser vi liksom mer toxiska kommentarer som riktas mot män. Och detsamma ser vi också på Facebook. Men det är väldigt små skillnader. De enda ställena som vi väl egentligen kan säga att det riktas mer hat mot kvinnor är Flashback och Familjeliv. De andra plattformarna är faktiskt män som är mer utsatta för toxiskt språk. Det som kanske är mest intressant här var också att vi tittade på könsskillnader i den utsattheten för toxiskt språk. Och här valde vi också att läsa igenom väldigt många kommentarer och sen bilda oss en uppfattning av ungefär vilken typ av kommentarer som man fick riktade mot sig. Och då delade vi in dem i de här olika kategorierna. Dels har vi en kategori som heter direkta och indirekta hot. Och i den här ingår egentligen både direkta avsikter och önskningar om att en person eller en grupp också ska dö eller försvinnas. Eller försvinna eller utsättas för våld. Men det finns också många så här idéer på hur man skulle kunna bestraffa någon. Vi hittade ganska lite direkta hot, kan jag säga, utan det är mycket oftare att man har en liksom, någon borde göra någonting eller det här skulle kunna vara ett sätt att göra någonting på. Sen har vi också en del som handlar om utseende, som då är nedvärderande kommentarer om någons utseende. Vi har en kategori som heter kompetens, som är nedvärderande kommentarer om en individs bristande kompetens eller prestation. Och sen har vi också moral, som handlar om nedvärderande kommentarer om moralisk otillräcklighet i form av olika karaktärsdrag. Det kan vara till exempel att man är tjuvaktig eller försöker tillskansa sig olika saker på felaktiga sätt. Sen har vi psykisk hälsa som handlar om nedvärderande kommentarer om psykisk hälsa och förmåga. Försök att sänka någons trovärdighet genom att hävda att personen är psykiskt sjuk eller hysterisk eller inte kan kontrollera sina känslor. Den typen av kommentarer. Så har vi kön och sexualitet, som handlar om nedvärderande kommentarer om kön och sexualitet som innefattar påtaglig sexuell objektifiering. Att avsiktligt felköna någon eller också ha homo- och transfobiska påståenden. Och sen har vi också en kategori som är förolämpningar, som är övriga nedvärderande kommentarer i form av kränkande ord eller påståenden. Så det är ganska många kategorier. Och sen så vill jag också passa på att punktera här att de här kommentarerna som har klassats som toxiska är ju inte liksom en vanlig diskussion, utan de flesta av våra, som när vi läste igenom de här kommentarerna, så var vi ganska noga om att många av oss skulle tycka lika om de här kommentarerna, att det faktiskt var toxiskt. Så att vi måste ju kunna ha en öppen och sund diskussion. Så att det är inte liksom att man inte får säga att någon inte är kompetent. Det måste man få göra. Men man kan säga det på olika sätt. Och så här såg det ut då. Och då ser ni kvinnor och män här, skillnaderna. Och den absolut största skillnaden här är ju att män får ta emot mycket mer direkta och indirekta hot. Och framförallt hot om våld då. Och sen så ser vi också att kvinnor får ta emot en mycket större andel, nästan mer än tre gånger så mycket kommentarer om sitt utseende. Kvinnor får också ta emot mer kommentarer om sin psykiska hälsa. Och
Och där ser vi mycket kommentarer som handlade liksom om att ja, men dels att folk satte olika former av diagnoser, alltså själv, att, psykiska diagnoser på kvinnor. Men också att man liksom drog fram gamla fördomar som att kvinnor inte kan kontrollera sina känslor och liksom hänvisade till den typen av kommentarer eller fördomar. Män blev mer utsatta för toxiska kommentarer som hade att göra med deras kompetens. Medan kvinnor i större utsträckning blev utsatta för kommentarer som handlade om brist på moral. Och sen när det kommer till förolämpningar så var det mycket jämnare där, de här allmänna förolämpningarna. Men jag tycker det är ganska intressant här, för man ser så här väldigt stor skillnad på om kommentaren är riktad mot en man eller en kvinna, vad det är som man liksom utsätter personen på. Att det beror ganska mycket på kön. Och det var egentligen allt jag tänkte berätta idag. Och jag vill säga också att den här undersökningen baseras ju på ett års data. Och det gör att den är ganska färgad av stora händelser som har skett under det här året. Och jag tror säkert att man skulle kunna se andra. Jag tror att det är viktigt att upprepa den här typen av studier ofta så att man kan följa och liksom få någon slags kontinuitet i hur det här förändras över tid. För när det händer stora saker i världen så är det ju också det som vi diskuterar väldigt mycket i sociala medier. Och då kan vi också bli, då blir diskussionerna ganska färgade av liksom olika former av skandaler. Så det kan vara en liksom svaghet i den här studien. Men om ni är intresserade av att läsa om de här studierna så finns de att ladda ner på FOIs hemsida. Och ni kan också höra av er till mig så kan jag skicka dem om ni är intresserade. Tack. Tack så jättemycket Lisa. Tack för en utmärkt presentation. Nu finns det då utrymme för att ställa någon fråga till Lisa. Jag har en hand uppe så varsågod. Ni får presentera er själva och ställ sedan frågan till Lisa. Varsågod Mikael. Tack så mycket. Mikael Rubbestad, ledamot då i arbetsgruppen för jämställdhet och representerar Sverigedemokraterna. Först och främst tack för en jätteintressant och givande presentation. Jag tänker, jag gissar någonstans att det material ni har fått kunnat utgå ifrån i till stor del kommer från då, så att säga, det öppna internet. Och jag gissar någonstans att mycket av det toxiska språket, det kanske är ännu värre, som är direkt allvarligt och väldigt tydligt brottsligt, kanske finns med de gömda grupperna eller i vissa fall ännu mer på liksom det gömda internet, dark web och deep web. Har ni haft någon möjlighet att få någon insyn i de delarna av internet där det är lite mer dolt och undangömt, eller har ni varit begränsade, tråkigt nog, då, till öppna internet? Ja, vi har ju bara tittat på öppna internet. Och det är ju lite grann för att vi vill se hur det ser ut liksom för så här gemene man. Så här, vad ser Agda när hon går in på Facebook? Liksom? Alltså det är den vi vill fånga. Men jag tror att du är helt rätt där. Och jag tror framför allt att det värsta finns ju, det är ju vad man skickar till folk i DMs eller i mail till exempel. Så det hade ju varit, alltså för mig hade det ju varit nästan så här drömmen att få tillgång till, ja men alla politikers e-post, allt hat som alla politiker får eller journalister, eller och få studera det mycket närmare. För vi är ju, ja men vi forskare, vi liksom, vi har vår etikprövning som vi förhåller oss till. Men det är klart, vi skulle se en helt annan bild tror jag om vi fick se vilken typ av verbal kommunikation som många får ta emot. Och det här, det är ju ett ganska allvarligt problem, för att till och med de som jobbar med mig och i vår forskargrupp blir ofta själva utsatta för hat och hot på sociala medier just för att vi gör den här typen av forskning. Och jag märker hur det har förändrats oss som grupp och oss som människor. Så det är ju någonting som jag tycker man verkligen så här, måste lyfta fram mycket mer, och det hade varit jättespännande att få göra en studie på vilken typ av hot och hat som politiker eller andra tjänstemän tar emot i sin vardag. Tack för det. Det finns utrymme för ytterligare någon fråga här av Åsa anmält sig. Så varsågod Åsa. Tack så mycket. Jätteintressant forskning förstås. Och det känns bra att kunna få dela din kompetens och erfarenhet också med våran grupp, men också med alla andra. Jag tänkte bara tillägga att forskning om det här finns, djupintervjuer med riksdagsledamöter, unga kvinnor, och den var fruktansvärd att läsa tycker jag, när man får ta till sig. Men jag tänker en fråga. Efterfrågas det här? Får ni gå ut i världen och tala om vad ni har forskat om och man tar till sig och man försöker hitta lösningar på hur man ska komma till rätta med? För det tror jag är nödvändigt. Vi måste komma till rätta med de här bekymren.
För förra veckan träffade jag gymnasieelever och en av frågorna i båda de grupper jag träffade var: jag törs nog inte bli politiker för jag är ju ung kvinna och jag vet vad jag kommer att bli utsatt för. Vad kan du göra åt det? Sa de till mig. Har du något svar? Ja, men jag tycker ändå att det är ett problem som lyfts mycket mer, alltså av olika anledningar. Dels jobbar ju Sveriges kommuner och regioner mycket med det och de har tagit fram ganska mycket material kring just de här frågorna. Sen så är ju den här forskningen som vi har gjort är ju faktiskt ett regeringsuppdrag. Så det är ju ni som har gett oss det här jätteviktiga uppdraget. Och jag tycker ändå att det skickar ju jättetydliga signaler på att man tycker att de här problemen är liksom viktiga och vill belysa dem. Men sen tycker jag vi ser också en liksom, många länder börjar lagstifta kring att man, alla plattformar måste ha moderering. Teknikföretagen tar mycket större ansvar. Så att vi är ju på rätt väg. Det är bara att vi kanske inte riktigt har nått fram än. Men vi är på rätt väg. Och jag tror att det är någonting som alla känner mer och mer att det är väldigt angeläget. Tack för det. Vi har en fråga till innan vi går vidare. Så varsågod. Tack, Joakim Järrebring, Socialdemokraterna. Har ni tittat på om det här hotet och hatet gentemot politiker skiljer sig beroende på vilket parti man företräder? Nej, just i den här studien så valde vi att absolut inte göra det. Men det kan jag bara säga efter att jag har läst sjukt mycket hatfulla kommentarer. Det gör det. På olika sätt och på olika plattformar. Så att det gör det. Men jag har ingen så här bra forskningsstatistik på det eftersom vi inte ville gå in i liksom politik, partipolitik. Vi försökte undvika liksom politiska aspekter utan bara titta på politiker som grupp. Tack för det. Då går vi vidare i programmet och nästa presentatör eller nästa presentation. Det är Josefina Eriksson och Cecilia Josefsson, båda docenter i statsvetenskap vid Uppsala universitet, som ska tala på temat tre dimensioner av könsrelaterat hat på sociala medier. Så varsågoda. Ja, tack så jättemycket och tack för att vi fick komma hit. Jag heter Cecilia Josefsson och tillsammans med Josefina Eriksson som är här idag och Sandra Håkansson så har vi det vi presenterar idag är del av en vetenskaplig artikel som är ganska nypublicerad där vi undersöker dimensioner av könsrelaterat hat mot politiker på sociala medier. Och den data det här baserar sig på är enkät- och intervjudata som vi har samlat in i samarbete med riksdagens jämställdhetsgrupp 2016. I den enkäten ställde vi en hel del frågor om riksdagsledamöternas erfarenheter av hot och hat på sociala medier. Jag kan säga också som en jämförelse till Lisas studie här tidigare att vi tar ju använder oss av en helt annan metod för att fånga det här. Vi frågar helt enkelt ledamöterna hur mycket upplever ni av det här? Det har både fördelar och nackdelar om man jämför med till exempel Lisas metod att titta på tweets eller kommentarer. Så. Vi vet inte riktigt om ledamöterna bedömer de här sakerna likvärdigt. Hur mycket man kommer ihåg. Det finns en hel del liksom, osäkerhet i den här typen av material. Å andra sidan, den största fördelen är ju att vi får en känsla för vad de faktiskt upplever. Så att mycket av de här kommentarerna som skrivs som politiker på internet är det ju inte säkert man själv som politiker läser. Och som Lisa säger här, mycket av det mest problematiska kanske också kommer via stängda kanaler. Så här får vi ju liksom lite av en bättre helhetsbild av vad politikerna faktiskt upplever, även om det också finns liksom problem med den här typen av metod. Ja, och vi tittar då på hot och hat mot politiker online. Och vi menar att det här är en form av psykologiskt våld i syfte att påverka offret mentalt och emotionellt. Och det är också väldigt tydligt den vanligaste formen av våld mot politiker i de flesta västerländska demokratierna idag. Sociala medier är också den arena där flest trakasserier sker, vad det verkar enligt tidigare forskning. Och trakasserier mot politiker på sociala medier kan ses som en form av psykologiskt våld som både i väldigt hög grad sker offentligt, alltså
öppet. Andra kan läsa den här typen av kommentarer och hot som man får. Samtidigt som det i väldigt hög grad är ett ingrepp i den privata sfären. Man har sin telefon med sig nästan överallt i sin lägenhet där man bor. Vilket gör att det här kommer väldigt nära samtidigt som det är för öppen ridå. Och då, det menar vi gör den här typen av liksom psykologiskt våld särskilt problematiskt på många sätt. Det påverkar potentiellt både personer som läser de här kommentarerna, för det är offentligt, men också kommer i väldigt hög grad väldigt nära för att man har med sig sina telefoner och sin dator överallt i princip. Det vi var intresserade av att göra i den här studien var att lite grann mer bena ut det här med så här, hur är den här typen av trakasserier då könade? Hur skiljer sig hot och hat riktade mot män och kvinnor på sociala medier sig åt? Och här har det funnits, åtminstone i den statsvetenskapliga litteraturen, en tendens att bara titta på det hotet och hatet som kvinnor upplever utan att egentligen jämföra det med vad männen upplever. Så vi har inte vetat så himla mycket om så här, men är det så att utsätts män eller kvinnor mer? Vilken typ av kommentarer utsätts man för? Och vilken typ av konsekvenser får det här då? Så här ställer vi upp de här tre dimensionerna eller aspekterna av sociala medier. Vi vill titta på frekvens, alltså hur mycket eller hur ofta utsätts män och kvinnor. Om man utsätts för olika typer, till exempel hot, hatiska budskap, nedsättande kommentarer. I vilken grad de här kommentarerna är sexualiserade eller kopplade till ens kön. Och huruvida trakasserierna får olika konsekvenser för män och kvinnor. Och här har vi viss möjlighet då att titta på om det är så att personer med som är mycket utsatta för den här typen av hot och hat på sociala medier är mer benägna att vilja lämna sitt uppdrag som riksdagsledamot. Men vi har också i intervjuer undersökt och frågat ledamöterna hur den här typen av psykologiskt våld påverkar ens uppdrag. Och som jag var inne på här då, den datan som vi använder oss av primärt är en enkät som jag och Josefina tillsammans med riksdagens jämställdhetsgrupp skickade ut till alla ledamöter 2016. Det är en bra enkät för den har väldigt hög svarsfrekvens, 82%. Och de som har svarat på enkäten är i stort representativa för riksdagsledamöterna som helhet. Vi följde upp det med att göra 40 intervjuer med riksdagsledamöter 2016. Och här var vi primärt intresserade av delvis andra skäl att titta på gruppen unga ledamöter. Så att de allra flesta av de här 40 intervjuade ledamöterna är 35 år eller yngre. Och för just det här syftet så är det också, skulle jag säga, bra. För det är primärt i den gruppen som vi ser ett väldigt högt användande av sociala medier. Forskningsassistent till oss gick vidare och gjorde 8 intervjuer med kvinnor i riksdagen 2019. Och de här kvinnliga riksdagsledamöterna var en grupp kvinnor som var identifierade som särskilt utsatta för hot och hat på sociala medier. För att mer grundläggande undersöka deras erfarenheter. Ja, hur ofta... Om man börjar med den här första dimensionen då. Hur ofta och hur mycket utsätts män och kvinnor i riksdagen för hot och hat på sociala medier? Annan data visar eller åtminstone tenderar att indikera att män och kvinnor i riksdagen utsätts allt mer för trakasserier på sociala medier. Potentiellt i takt med att användningen av sociala medier ökar som en del av ens uppdrag. Data från politikernas trygghetsundersökning som Brå administrerar visar att 2012 uppgav 30% av de riksdagsledamöter som har svarat på den här enkäten att de varit utsatta för hot och hat på sociala medier. Motsvarande siffra 2016 var 48%. Så det är en tydlig ökning även om den här enkäten har problem med låg svarsfrekvens och så vidare. Vi finner inga tydliga könsskillnader när det gäller ledamöters utsatthet för hot och hat online generellt.
95% av kvinnorna som svarade på vår enkät och 93% av männen uppger att de har utsatts för det här. Men den här frekvensen eller hur ofta man utsätts varierar med typ av trakasserier. Så en första fråga vi ställde handlade om direkta hot. Så hur ofta upplever du att du blir utsatt för direkta hot på sociala medier? Och tittar vi bara på genomsnittet här så är det ingen större skillnad i utsatthet. Män svarar i genomsnitt 2,7 och kvinnor 2,5 på en skala då mellan 0 och 10. Män är alltså något mer utsatta. Om vi tittar på den här första gruppen staplar som nu heter never, alltså de som aldrig har utsatts, så ser vi att en större andel män har erfarenhet av att ta emot direkta hot på sociala medier. Men kvinnor är också något överrepresenterade i gruppen som utsätts ofta eller mycket ofta. Om vi går vidare till en annan enkätfråga som handlar mer om kränkande kommentarer, alltså kommentarer som inte är direkta hot men som ändå är problematiska, så ser vi inte heller någon tydlig könsskillnad. Det finns ingen statistiskt signifikant skillnad mellan hur mycket kränkande kommentarer män och kvinnor upplever sig vara utsatta för. Det vi återigen ser dock är att kvinnor är något överrepresenterade i den här gruppen som får kränkande kommentarer ofta eller mycket ofta. Så det finns alltså en mindre grupp kvinnor som får ta emot väldigt mycket hot och hat på sociala medier, kan vi säga. Slutligen så ställde vi också frågan hur ofta man får kommentarer kopplade till sitt kön eller sin sexualitet. Och här ser vi då att kvinnor utsätts betydligt oftare än män för den här specifika typen av hot och hat på sociala medier. 54% av männen har aldrig utsatts för den här typen av kommentarer på sociala medier, medan enbart 21% av de kvinnor som har svarat inte har utsatts. Och vi ser också att ungefär 17% av kvinnorna utsätts för den här typen av kommentarer ofta eller mycket ofta, medan enbart en man, 0,6%, har blivit utsatt. Utsätts ofta eller mycket ofta för den här typen av kommentarer. Ja, och jag ska gå vidare och berätta lite mer då, för vi har då i nästa steg gått lite djupare i det här, vad det är för typ av kommentarer som män respektive kvinnor får på sociala medier. Och det har vi gjort då genom att analysera intervjusvaren. Och jag kan också nämna det att det är väldigt intressant att se Lisas studie, för den går väldigt väl i linje med våra resultat. Att det är precis samma typ av det som vi får fram som är typiskt då att kvinnor utsätts för. Det är precis samma mönster som vi ser i den här studien som har använt andra metoder. Tittar vi då på intervjuerna, och då har vi ju kunnat fråga intervjuerna mer så här: kan du ge exempel på vilken typ av kommentarer får du? Hur ser det ut liksom, för att förstå det här lite mer på djupet? Och då har vi listat då de här tre kategorierna av kommentarer till att börja med, som är kommentarer som både män och kvinnor regelbundet utsätts för. Det första är då oönskade och nedlåtande kommentarer, allmänt otrevlig nedlåtande ton, osaklig argumentation. Och det är ju någonting då som, ja, otrevligt men inte hotfullt kanske nödvändigtvis. En annan typ av kommentarer handlar om kommentarer som direkt är kopplade till politisk kompetens och förmåga, som ifrågasätter ledamotens politiska uppdrag. Du borde inte sitta i riksdagen. Du är inte tillräckligt kompetent för att ha det här uppdraget. Du är dum i huvudet helt enkelt. Den typen av kommentarer som tydligt handlar om att ledamotens uppdrag och roll ifrågasätts på något sätt. Och sen har vi då också kategorin hot om våld. Alltså, ja, direkta kan vara dödshot eller hot om att ledamoten ska utsättas för någon typ av våldshandling. Ska jag nämna här att den tredje sorten är ganska ovanlig, tack och lov, så är inte det den vanligaste formen av trakasserier som ledamöter upplever, utan det är betydligt vanligare med de här två första typerna av kommentarer.
Kan också säga det att de flesta ledamöter som får de här typen av hot om våld enligt egen utsaga då menar på att de inte ser det som reella hot utan mer som en, ja, en otrevligt, ett toxiskt språk men inte nödvändigtvis att de är rädda för personligt. Även om det förstås också förekommer, det ska vi komma ihåg. Men här då, återigen, det här är någonting som både män och kvinnor utsätts för regelbundet. Men som Cecilia var inne på här, det finns också en typ av trakasserier som kvinnor utsätts för i betydligt högre grad än män. Och det handlar om kommentarer som är kopplade till ledamotens utseende. Återigen, här ser vi samma mönster då som Lisa visade på. Och det handlar också om grova trakasserier kopplade till kön, sexualitet eller faktiskt också etnisk bakgrund. Och här har vi, ska visa strax lite exempel på det här. Men det som är med den här typen av kommentarer det är att det är könat på två sätt. Det är dels så att kvinnor utsätts betydligt oftare än vad män gör. Här ser vi könsskillnad. Men det är också så att trakasserierna i sig självt anspelar på kön och sexualitet. Alltså det är kommentarer som är riktade mot kvinnor som i egenskap av kvinnor och kvinnors sexualitet. Så att de är också könade i sitt innehållsliga, så att säga. Och det som också är med det här som ska nämnas jämfört med den andra typen av kommentarer är att de är också privata på ett annat sätt. De angriper inte ledamoten i ledamotens uppdrag utan de angriper ledamoten som person. Både kommentarer kopplade till utseende har ju ingenting med uppdraget som ledamot att göra men inte heller då förstås att man är kvinna eller vilken typ av sexualitet man har eller så. Så att de är också privata på ett annat sätt och det är ju också någonting som är viktigt tycker jag att komma ihåg att här kan vi ska strax komma in på konsekvenser, men får det andra konsekvenser när man utsätts på det här mer privata sättet? Man kanske är beredd mer att ta en typ av kommentarer som riktar sig mot uppdraget. Det kommer kanske närmare på något sätt. Mm. Här har vi då några exempel tänkte jag visa hur det kan se ut då. Om vi tar först då kommentarer kopplade till utseende så har vi en respondent som svarar så här. Mot kvinnor så är tonen helt annorlunda. Jag har fått allt ifrån du var verkligen mycket snyggare i verkligheten eller du såg så mycket tröttare ut. Mycket mer utseende eller så här, vad är det för klänning du hade på dig? Det är någonting med kvinnors utseende där det tyvärr också ganska snabbt går över till att det blir elaka kommentarer. Det är väldigt sällan män får den här typen av kommentarer. Och här, jag tycker det här citatet är bra därför att det betonar just det där att man kan ju tänka sig att det är väl inte så farligt om man kommenterar någons utseende. Men det är ofta kommentarer som är dels irrelevanta för det politiska uppdraget och i den meningen olämpliga. Men det är också kommentarer som ofta är elaka i sig själva eller blir elaka. Här har vi några exempel på trakasserier kopplade till kön och sexualitet då. Som olika respondenter berättar om. Och då säger en kvinna så här. Kvinnor råkar otroligt mycket hårdare ut än män. Där det väldigt snabbt havererar i diskussioner. Där man blir kallad för hora, fitta och saker som är helt oacceptabla. Där man undrar, verkligen ställer sig frågan. Skulle du kunna säga det här ansikte mot ansikte? Och den andra personen lyfter fram då att många provoceras bara av det faktum att du är kvinna och uttrycker en åsikt i offentligheten. Det är i sig grund för vissa att tycka att du ska sättas på plats eller inte finnas till. Så att det här är liksom, det går så långt i de här kommentarerna att det handlar om att man då, ja, direkta hot till livet så att säga. Och sista då, skriver jag om ämnen som sexuella trakasserier och våldtäkt på Twitter så är det ju, ja, det är helt jävla bizarrt och då ska jag våldtas och styckas. Så att det visar liksom på hur extremt det kan, från att liksom en ledamot har lagt ett inlägg i en sakpolitisk fråga så kan man få liksom kommentarer som är oerhört grova och oerhört irrelevanta för det som har sagts. Jag ska också säga det att ofta är ju de här trakasserierna kopplade till kön och sexualitet är ju ofta, hänger ofta ihop med olika typer av hot om våld och i varierande grad. Så att de här kategorierna vi har plockat fram är ju inte, de är inte ömsesidigt uteslutande utan de överlappar ju naturligtvis. Många kommentarer innehåller mycket
av lite av varje, så att säga. Ja, så att när det gäller innehållet då, så ser vi att det är könat på flera olika sätt då, som jag nämnde. Och slutligen har vi då också tittat på om trakasserier har olika konsekvenser för män och kvinnor. Och här är det ju då två aspekter som vi kunde komma åt i vårt material. Och det handlar dels om en enkätfråga där ledamöterna har fått svara om de har funderat över att lämna sitt uppdrag. Och sen är det också så att vi har frågat om det här intervjuerna. Hur påverkas ni av de här kommentarerna ni får på sociala medier? Och då ser vi då när det gäller benägenhet att lämna sitt uppdrag, så är det faktiskt lite fler män som uppger att de har funderat över det. Och då är det då män i gruppen som utsätts väldigt ofta för trakasserier som är mer benägna att ha funderat över detta än män som utsätts i lägre grad då för trakasserier. För kvinnor finns inget tydligt sånt samband. Här är inte, det är inte, så att säga, kvinnor som utsätts ofta har inte funderat mer över detta än kvinnor som utsätts mindre. Och det här är ju någonting som man kan fundera över. Det var lite oväntat, ska sägas. Vi hade kanske förväntat oss att kvinnor skulle vara mer benägna att vilja lämna sitt uppdrag, särskilt med tanke på den här typen av privata kommentarer och liksom sexualiserade kommentarer. Ett sätt att förstå det här kan ju vara att kvinnor har liksom varit medvetna om risken för den här typen av kommentarer när man tog uppdraget som ledamot. Man är inte förvånad över att man får den här typen av kommentarer, och därmed påverkar heller inte ens benägenhet att fundera över att lämna uppdraget. Medan skulle kunna vara så att män är mindre benägna att acceptera kanske, och att de inte hade räknat med den här typen av hot och hat på samma sätt. Men det här vet vi, som sagt, det vet vi ingenting om, för det har vi inte kunnat fånga i vår studie. Så det är ju någonting att undersöka vidare. Vi har också då, som jag nämnde, tittat på då hur ledamöterna själva uppger att de har påverkats. Och då ser vi tydligt att kvinnorna känner sig mer begränsade än vad männen gör. Det är flera av kvinnorna i intervjuerna som berättar om hur de på olika sätt begränsar sig i vad de skriver på sociala medier, vad de lägger upp för bilder, vilka ämnen de tar upp och så vidare. Medan betydligt färre av männen har den här typen av berättelser om hur de har förändrat sitt beteende på grund av hot och hat. Ja, jag ska avslutningsvis visa några citat här också, tänkte jag, om hur man funderar över hur man begränsar sig, så att säga. Den första personen här pratar om hur man begränsar sig att inte lägga upp bilder på sig själv som upplevs som utmanande. Jag väljer medvetet vilka bilder jag lägger upp för att man får vara beredd på att få kommentarer på hur man ser ut eller är klädd. Och de andra citaten handlar då om hur man undviker vissa typer av frågor. Det handlar om migration, integration och jämställdhet som man inte kan skriva om man inte är beredd också att ta mycket hot och hat. Och det här är ju någonting som vi tycker är oerhört, från ett demokratiskt perspektiv, oerhört problematiskt. Den här typen av självcensur som är fullt naturlig, fullt förståelig, men väldigt problematiskt för det demokratiska samtalet. Vissa frågor tas inte upp, vissa perspektiv kommer inte fram. Och det är ju någonting som jag tycker verkligen måste lyftas. Och på individnivå så har man ju full förståelse för att man undviker detta. Men på samhällsnivå är det ju, som sagt, väldigt problematiskt. Det blir ju också extra problematiskt då om det är kvinnor som begränsar sig i högre grad. Så har vi ju också ett jämställdhetsproblem i det avseendet att kvinnor tar mindre plats i den offentliga debatten, och särskilt i de här frågorna då, för att slippa hot och hat. Ja, så sammanfattningsvis då, när vi tittar på de här tre dimensionerna av hur hot och hat är könat, så ser vi att när det gäller frekvensen så utsätts faktiskt män och kvinnor för ungefär lika mycket hot och hat online, i alla fall i vad våran studie kan visa. Däremot när det gäller karaktären av trakasserierna så finns det tydliga könsskillnader där kvinnor utsätts betydligt oftare för personligt orienterande kommentarer kopplade till kön och sexualitet.
Och när det gäller konsekvenser så ser vi också vissa könsskillnader. Män är något mer benägna att vilja lämna sitt uppdrag, alltså män som utsätts ofta för online-trakasserier, medan kvinnor som utsätts ofta känner sig mer begränsade och tystade. Så det som vi vill liksom skicka med här med den här studien, det är ju att vi ska vara lite noga med när vi pratar om att online trakasserier är könade, att på vilket sätt är de könade. Och vi ska både se alla de här olika aspekterna av det för att bättre förstå fenomenet och bättre kunna jobba för att förhindra det förstås. Så, tack för oss. Och om ni är intresserade, den här studien finns alltså publicerad i Perspectives on Politics. Och den kan man komma åt här. Och kommer man inte åt den kan ni höra av er, så skickar vi den gärna. Tack. Tack så jättemycket, Cecilia Josefina. Utmärkt. Och med detta vill jag öppna upp då för frågor. Jag tittar mig runt och jag ser en hand uppe, så varsågod. Tack så mycket. Och återigen, vi har ju träffats flera gånger. Ni har alltid väldigt intressanta underlag med er. Så återigen, tack för en jättebra presentation. Det här ligger ju i linje med mina egna erfarenheter som politiker. Jag har nog aldrig någonsin erhållit hot och hat kopplat just till mitt kön på så vis. Däremot har jag upplevt snarare då kring våld. Jag tänker på ett specifikt exempel. Vi hade då en person som löpande fotograferade min bil och publicerade på sociala medier att nu är Sverigedemokraternas bil i Bålsta centrum. Nu står Sverigedemokraternas bil vid stationen. Och det är ju någonstans kanske ett indirekt hot, och personen kanske inte avser någonting själv, utan den vill bara informera alla andra vart min bil befinner sig. Och det i sin tur fick ju mig att faktiskt göra förändringar i mitt levnadsmönster, att kanske välja att gå istället och att åka till affären, så tar jag inte med mig mina små barn som gärna vill sitta kvar i bilen ibland för att det är tråkigt att gå in i affären, för jag vågar inte lämna dem liksom. Men då hade jag en dialog då med polisen kring det här, liksom, hur borde jag agera? Och där blev jag lite förvånad, för då sa de att ja, det är klart att du kan göra en polisanmälan kring det här. Men i och med att du är en offentlig företrädare, en politiker, då förväntas du ha lite liksom en högre tröskel. Alltså tröskelvärdet för att vi ska agera är mycket högre än om du hade varit en vanlig privatperson. Just för att du är en politiker, utan det är en del av det demokratiska, vad man kan förvänta sig. Och det tycker jag är lite grann problematiskt. Och det är klart att jag vill ju på intet sätt gå in och inskränka yttrandefriheten. Men att tröskeln gentemot en politiker anses vara mycket högre, det är väldigt problematiskt, helt enkelt. Jag vet inte, det kanske är en väldigt luddig fråga, men har ni några tankar kring det, vad man skulle kunna göra? Är det lagstiftningen som behöver revideras på något vis, eller hur ska man tänka? Tack. Det finns en amerikansk, demokraterna i USA, en organisation som heter NDI, som har jobbat jättehårt med en kampanj som heter Not the Cost, som handlar om att så här, vi måste sluta se det här som en del av det politiska uppdraget. Att det handlar om att så här, förändra normer kring att så här, det här är ingenting man ska acceptera som politiker bara för att man är politiker. Så att jag tänker att det är liksom en enorm förändring som till viss del måste till, och som jag vet att internationella organisationer jobbar med. Men det är ju intressant att, som du säger, att svenska polisen också verkar ha den uppfattningen. Jag kan också lägga till då att det är en väldig skillnad på att tåla att man får, så att säga, höra att man, jag håller inte med dig i din politik, eller till och med att man är inkompetent politiker och så vidare. Det är ju en väldig skillnad mot den här typen av mer privata hot som det faktiskt handlar om i det här fallet, eller för den delen kommentarer som riktar sig mot privatpersonen. Där tycker jag absolut inte att vi ska ha en högre toleransnivå när det gäller politiker. Det andra, ja, det är ju kanske mer rimligt, så att säga, men det tror jag också att ni håller med om att det är mer rimligt. Så att, ja, nej, absolut, det där är någonting vi måste komma ifrån, verkligen. Tack så jättemycket. Vi har ytterligare en fråga, så varsågod. Tack så mycket. Sanne Lennström, Socialdemokraterna. Jag vill tacka så mycket för ytterligare en väldigt spännande och informativ presentation. Framförallt tyckte jag att den var spännande för att den passade väldigt bra ihop med Lisas presentation. Därför jag hade tänkt fråga det. Hur går det här ihop? Därför ni har studerat väldigt mycket upplevelser hos politiker, medan Lisa presenterade algoritmer och en väldigt kvantitativ forskning. Men Josefina svarade ju på min fråga genom att säga det, att det här går ihop som ett pussel. Det visar sig ju att politikernas upplevelser av
vad som är en förolämpning eller hat eller hot verkar stämma väldigt bra överens med Lisas undersökning. Så därför var det väldigt intressant att se det pusslet som ni har lagt tillsammans. Så tack så mycket för det. Men jag har framförallt en fråga kring barn. Jag blev också väldigt intresserad av det här som nämndes med att män i högre grad kan tänka sig att lämna ett uppdrag efter hat och hot. Har er studie tittat på det? Liksom? Har ni bara tittat på hat och hot mot politiken i sig? Eller har ni också intervjuat kring om det har varit hat och hot mot barn? För jag tror att vi är ganska många riksdagsledamöter som har fått mejl som liknar lite grann det här som Mikael beskriver. Liksom att jag vet var din dotter går på förskolan och jag vet att du brukar hämta henne klockan 3 eller direkta hot till och med mot barn. Kan det vara liksom, sådana hot som kan göra att man i ökad grad kan tänka sig att lämna? Och har ni tittat på barn i era studier också? Tack. Jag kan börja med att säga att absolut, det är den kategorin vi kallar hot, och alltså direkta hot om våld på något sätt. Där ingår ju den här typen av hot som också inkluderar ledamotens familj naturligtvis. Men vi har ju inte specifikt tittat på, det kan vi inte göra genom enkäten eftersom vi inte har haft med enkätfrågor om det. Så vi kan inte se om det är så att den grupp ledamöter, om det är så att de här männen som i högre grad är benägna att lämna sitt uppdrag har utsatts för mer av den typen av hot som är kopplat till familj och barn. Det kan vi faktiskt inte svara på. Nej, precis. Men det ska sägas att jag har svårt att tro att det är just det. För jag ser ingen anledning till varför män skulle ta emot mer hot mot sina barn än kvinnor. Snarare tvärtom. Så om vi tittar på den mängden hot och hat som kvinnor får ta emot så tänker jag, åtminstone är det min gissning att kvinnor kanske får ta emot mer hot kopplade till sina barn potentiellt. Det borde i alla fall inte vara tvärtom. Så att nej, jag tror nog att snarare att det handlar om antingen att det här är en slumpmässigt liksom, statistiskt signifikant som vi får fram, eller att det handlar om att det är så att männen inte har förväntat sig den här typen av, att det kommer lite som en chock. Medan det för kvinnor. När kvinnor kommer in i riksdagen vet man att det här kommer man få dras med. Tack för det. Vi hinner med en kort fråga till innan vi ska gå vidare till den sista presentationen. Så varsågod. Tack så mycket. Linda Snecker, Vänsterpartiet. Det här är ju jätteintressant och jag känner igen mig i extremt mycket utav upplevelserna, främst kommentarer om liksom utseende, att det alltid som kvinna till slut handlar om att du just är kvinna, inte den kompetensen du har och så vidare. Jag tänker också att det är intressant, och det har vi ju pratat om tidigare i olika sammanhang, just vart vi politiker, vilka frågor vi arbetar med. Då har vi ju sett att det är en extrem uppdelning i mer hårda manliga utskott och så de mjuka kvinnliga. Liksom att det också finns en väldigt könsstereotyp uppdelning där. Och det är ju väldigt hämmande då om kvinnor inte kan arbeta i frågor om till exempel migration och flyktingpolitik. För att driver man de frågorna så utsätts man för så extremt mycket hat och liksom toxiska språkkvaliteter. Det här hotar ju också demokratin, vart vi som ledamöter, vilka frågor vi kanske vill och kan arbeta med. Kommer kvinnor bara kunna jobba med mjuka sjukvårdsfrågor om jag säger så, och männen hamnar i försvarspolitiken och justitieutskottet. Det här är ju ytterligare liksom en aspekt på det demokratiska problemet. Så har ni, självklart har ni reflekterat om det. Jag vill höra era reflektioner om det. Ja, men jag tänker att så här, det är de här kvinnorna som vi har intervjuat framförallt pratar om, är precis som vi sa här, att så här, det är jämställdhetsfrågor, det är allting som rör migration, integration, flyktingmottagande på något sätt. Det är primärt de frågorna som är liksom svårast att skriva om på sociala medier. Och jämställdhetsfrågor är ju liksom en väldigt tydlig kvinnofråga. Inte bara liksom att det i mångt och mycket rör kvinnor, men det är också primärt kvinnor som jobbar med den frågan i riksdagen idag. Så att absolut. Det här blir liksom också ett hot mot kvinnors, vad vi pratar om, substantiella representation. Representationen av kvinnors intressen riskerar liksom att kvävas av den här typen av liksom mer riktat hot och hat mot just de här politikområdena.
Migration och integration är väl inte riktigt en så tydlig, har vi sett i alla fall, en tydlig liksom kvinnofråga i Sverige, utan det är väl en ganska en fråga där både män och kvinnor är engagerade. Men saknas kvinnors perspektiv i den frågan, så är det ett oerhört stort demokratiskt problem. Om det blir primärt männen som engagerar sig därför att de inte får ta emot lika mycket av det här könade, sexualiserade hatet. Tack för det. Vi ska nu gå vidare till den sista presentationen. Då har vi glädjen att ha med oss Christian Vore-Mogensen här idag, som kommer från Center för digital pedagogik i Danmark. Och Christian ska prata på engelska och tala på temat unga arga män, the angry internet. Varsågod. Thank you so much, and thank you so much for having me again. And yes, I'll be doing my presentation in English because my Swedish is terrible. I do understand it, so questions, please do them in Swedish. I'll ask Lisa to translate if you could help me. But first and foremost, I want to say that we're seeing exactly the same effects as Josefina and Cecilia and Lisa have just presented in Denmark. We do see the same democratic detriment to digital violence. We are seeing it everywhere. We are seeing it targeted at women and ethnic minorities in Denmark. We've been seeing it over the past decade. It's very much by now just a fact. This is something we know. Like, now that the problem is established, we can start by trying to solve it. So I'll be talking a bit about the organized side of this misogynistic, very violent part of the internet. Who is it that orchestrates? Who is it that finds a psychological necessity to grow into some of these violence-based, emotionally very negative and very detrimental groups? And I'll be doing it on some data that we made for a report of 2021 that is called The Angry Internet. In The Angry Internet, we scraped more than 600 billion data points off of Twitter, Reddit, and 4chan, and then we tried to segment them into which of these 600 billion points can we see, can we affirmatively say, are specifically from the Nordic countries, and then within that group, we try to find out which of these comments are violent and misogynistic. And in that, we found about 850 Nordic authors on a yearly basis, which does not sound like a lot, but going back over the past couple of decades in the Nordic countries, we know that it only takes one. So this is also a topic that we treat with utmost importance. On these sites, we did not find any systemic movement targeting women. We did not find any groups of men coordinating attacks. We did not find any indication of immediate threat. But that being said, in this survey, we were only looking at Twitter, Reddit, and 4chan. What we have used this data to find is that we now know what we're looking for. And when we look for this, we can go into other parts of the internet that is not mainstreamed. Like, everybody's on Twitter, not just the politicians and journalists and researchers and misogynists. Twitter houses everybody. But we found that once we go further into the darker areas of the internet, we find more kinds of people. And I think last time I visited Sweden was late November. By mid-December, we had one of the first cases since the mid-90s in Denmark of a young man planning several school shootings in Denmark, especially targeting young women. I and another researcher in Denmark perchance stumbled upon some of these posts on what is called incel-based forums. I'll explain inceldom later. But there we could see that he was not only in varying states of disarray. He was very angry at women. He was very angry at society. But we also found that he was in possession of multiple firearms. We were made aware, or we found out. And it's important for me to say, like, this is work that I and a colleague did decentralized. My colleague reported it to the police. I did so a week later. Because he had firearms. He had a plan to shoot up several schools. He had reasons why to target 9th grade and not 7th grade and so on and so forth. He was 27 years old at this point. And this is after years of targeting the political system in Denmark and the Nordic countries, saying this could happen, this is not an American problem. Well, now he was just found guilty. And when we look at him, the reason why he's interesting is he is exactly one of these men
that would coordinate, motivate, and emphasize these attacks on especially women and ethnic minorities. Some of the things he wrote, one of the reasons why he is a profound example of this that I'll be talking about, is that over a couple of years, he had more than 6,000 posts, comments, threats on just one of these very violent, very aggressive, misogynistic websites, one of the incel websites. It doesn't matter how innocent you think a little girl is, in 10 years she'll be a slut anyway. Women are hypocritical and ungrateful sluts, and I fucking hate them. When he was arrested, he was found to be in possession of multiple videos of himself explaining why he would commit the upcoming mass murders. The reason why he would target this group and not that group, the reasons why he was the one to do it, who he was inspired by. And he had also written a manifest. And those of you who are familiar with these school shootings and terror attacks know that manifests and videos are some of the cornerstones of these upcoming attacks. This is the last stages before a violent attack. So this is very much not just a digital phenomenon. The internet is very, very real, and those, I kind of want to say those of us who live most of our lives online, it has an effect. It has psychology, meaning that we can apply psychology and sociology on internet forums as well. When we did that in The Angry Internet and looked at a broad scope of how young men especially use the internet, we found that to a very large proportion, they are more open about being vulnerable, being unhappy when they are anonymous online than if they are in a classroom. If you ask any man, young man that you meet, how are you? You'll get exactly the same answer. I'm fine. Men are just fine from they turn around 13 until 55. Then men are fine. And then we kill ourselves. But being anonymous online provides a shield to this, meaning that we found large groups of young men talking about why they were not fine. And the same three topics occurred time and time again. I'm not respected for what I'm good in. I don't have enough friends. I don't have enough romantic or sexual interest. When we followed users over just a couple of months, after showing vulnerability, after showing unhappiness and trying to cope with that, we saw most of the users translating feelings, emotions of unhappiness into feelings of anger, because that's a more masculine feeling. It's more palatable for a man to be angry and hateful and vengeful than to be sad. And when you are angry, you need something to be angry at. And we saw the same three topics coming up time and time again as targets of this anger. Women, especially strong women, feminist women, politically left-leaning women, different ethnic minorities and different religious minorities. Time and time again, we saw this translation from I'm sad because I'm missing XYZ into because of minorities or women, I don't have XYZ. And that is a more modern masculine way of phrasing it. Not I'm a victim, but it's necessary that I fight. We saw the young men, those of whom where it festered over time, where it like stayed there, no one helped them, no one in the local communities helped them. We saw them dive into different groups within what we call the manosphere. The manosphere is a broad community of groups that have a bit of intersectionality. Some of them switch between different groups, but it's a collection of ideologies. It's a collection of independent ideologies. The two things that all manosphere groups share is that they have a very high sense of biological determinism. Men are inherently better than women. Like the reason why we only ask women in politics about children and all of the soft topics is because women are just dumber than men, obviously. Men are better. Men are better leaders. They're stronger. They're better protectors. Men are rulers. Women are subjects. And feminism have, over the past, let's be generous and say 150 years, tried to erode this very natural divide between men and women, where men go and rule the world and women stay home and make food and babies. And like this combination of biological determinism and anti-feminism, we see take on many different forms. It can be focused on the masculine ideal. Men need to be more manly. It can be focused on the romantic and sexual ideal. If not for feminism, all men would get the same amount of
sex, meaning that all men would be happy and we would have a better society. Or it can be politically focused. Men do not have enough rights in society today as it is. If it's politically focused, we can call it men's right activism. If we slide that scale up a bit towards the sexual and romantic, like intergender issues, we can call it the alt-right, which is also where we'd find the neo-Nazi movement today. Going towards the masculine end of the spectrum, it can be called men going their own way. Men need to free themselves from the plight of feminism and the plight of the feminized community and run into the woods and create a community for themselves, by men, for men. They don't have a plan about generation number two or three, but I'm sure they'll get there. And sexually focused, it could be pickup artists, men who try to teach each other how to pick up women, how to score with women, where it very quickly dives into a kind of rapey environment where it's not about getting women to say yes, but avoiding them saying no. And then there's different strategies how to pose a non-verbalized but very real threat so that the woman is afraid to say no to your sexual advances. Because only if she says no, it's rape. If not, it's just bad sex for her. And it can be incels. The men that feel that they are involuntary celibate. That because of how society has evolved or devolved, they are barred from ever entering in a sexual or romantic relationship. So if they want any of this, they need to fight the feminization of society. They need to fight the women that made it so. What we see across all of these communities is that they are all very, very social. They have a very high level of camaraderie. It's brothers, it's my friends, it's my peers, it's my group of lost souls. They have a high ideation towards conspiracies. They have very distinct ideas about how women spellbind men, how women trick men, how society has been eroded by evil women or evil Muslims or sometimes evil Jews, or like there is always someone pulling the strings. They don't have any leaders. It's not that we can go and talk to their party leader. They have flag bearers, they have spokespeople, but they have no one in charge. They are always made in opposition to something that is established. They are anti-communal, they are anti-establishment, they are anti-feminism, anti-immigration, anti-something. They're all based on online communities. They all have very distinct linguistic markers, which is what I do. I track the words that they use. For an example, incel. 5 years ago, no one knew what it was. Today, it's something that we talk about in high schools. It's a slur that we use on ugly men. Chad is a phrase from the incel communities as well, meaning a very sexually active and attractive man. We hear that thrown about today. So all of this evolution, devolution, push-pull effects is kind of what my work is monitoring. In my work, I've talked to a lot of incels, alt-rights, and very, very stereotypical men of the topics that we're talking about today. And some of the things coincide, like some of the things reoccur in when I ask them, why do you feel like this? All of them say that they need to. Society has evolved into a violent community where someone is after them. Someone is going to take what is rightfully theirs. The immigrants are going to take their work. The feminists are going to take the amount of possible sex they could have and so on. There is a group of distinct others that they are being chased by. They also feel that society, because of feminization, is evil and unfair. Like a good white man does not stand a chance in society today because of quotas in parliament, or I lost my job because they needed to hire a woman, and so on and so forth. All of them are very aware that they feel that there is an elite. It can be academics or journalists or women in power, but there is an elite actively working against them. And they all fear that they are not enough if they are just alone. They could talk about it. Like, all of these things are checkpoints on anxiety diagnosis criteria. They could be talking about this. They should be talking about this. But they're fine. Like, it's young men. They are fine. There's nothing wrong. I'm fine. I'm just fighting an uphill battle against a violent, oppressive society, but I'm fine. Therefore, they seek the groups where they can see you are actively fighting for me. Which is fine, which is what most minorities do. Problem is, the only groups today that are outright fighting for
the rights and sexual rights of white men are somewhere on the political fringe spectrum. Some of the things I see, especially when I talk to young men, is that when explaining women, they use so many different emotions. When explaining men, they use the same handful of emotions. Men can either be successful or not. They can be hungry or not. They can be horny or not. If they are not, then they are angry. Anger is the one emotion that all men use to explain themselves. Then I got angry. Then that this made me mad. This I got into a fight because of this and this and this. Men are okay with being angry. Because we were taught from a very early age, like, it's cool being angry. Like, that is the baseline male emotion. Don't cry. Girls cry. You don't cry. All right, fair enough. Then what do? I have a ton of emotion. Like, where do I put it? I can't put it in sad. Then we put it in angry. And most of these young men go through a process of anger, where they start by being somewhere between happy and sad. If you reach your goals as a human, you are happy. There's going to be some inevitable fluctuations. Like, sometimes you're happy, sometimes you're sad. Like, you can have good days and you can have bad days. Most of us have installed systems to help us always have good days. If I feel down, I can call a friend. I can go out. I can go to work. I can have a good day at work. I can go to the gym. What we see in these men is that at some point they say their systems became unresponsive. It didn't matter. I couldn't call anyone. I wasn't part of the gym. I was suffering defeat every time I went to school. Like, I didn't have any systems to help me get happy. At some point, they give up thinking that their systems are ever going to come back online. This is not a nice feeling. Despair is not a nice feeling. So at some point, they choose the one feeling that is left, anger. Anger also comes with agency. Anger has a direction. No one is angry in a vacuum. You need something to be angry at. So you find a direction. And this direction creates what we call a counterculture. You find other people who are also angry at the same thing, be it immigrants, be it women, be it society as a whole, be it those with money, those with sex, whatever. Countercultures are not a new thing. It's how we translated neo-Nazi movements in the 80s and 90s. It's how we treated gang adherence in the zeros and tens. It's also how we need to understand digital cultures, digital countercultures in the 20s. This is radicalization. This is radicalization to a T. Like, you go down this emotional rabbit hole, and at some point, you're ready to do something very, very violent. Like I said, the point of countercultures is that they always have an object. It could be women. And countercultures then create like a retrospective framework. They explain why your whole life has sucked, not just why your life sucks right now. It can be with notes like this. This is a suicide note written by a young man that killed himself. Humanity, all of my suffering in this world has been at the hands of humanity, particularly women. It has made me realize just how brutal and twisted humanity is as a species. All I ever wanted was to fit in and live a happy life amongst humanity, but I was cast out, I was rejected, forced to endure an existence of loneliness and insignificance, all because the females of the human species were incapable of seeing the value in me. This is a suicide note that creates an explanation of why this young man, before he killed himself, had been sad, very unhappy his whole life. He also killed six other people before he killed himself. This is Elliot Rodger of Isla Vista in 2014, who was heralded, who was celebrated by Alec Manassian before he drove a van into as many. He especially targeted couples holding hands on the streets of Toronto in 2019, I think. And Chris Harper Mercer, before he killed 10 people in Oregon and then wounded himself, was, here I am, 26, with no friends, no job, and no girlfriend. One of my problems is that we always talk about this as a series of isolated incidents. But we do see that these shooters, these would-be shooters, and thousands of others are in communication. We can see them use the same forums. We can see them using the same narrative and linguistic framework. We can see them not only saying that they talk to each other, but also saying that, like, it shows. We can see them talking in exactly the same way.
There's a reason why the Nazi salute is a thing. There's a reason why they talk about being crusaders. There's a reason why they talk about fords instead of women. Like, we can see that the language proves some sort of connection. So when we talk about, well, he probably had a bad day, we know for a fact, sure he did, but he shared those feelings of that bad day with all of the others. And what we do see is that these incels, like those that hate women because they don't give them enough sex, sometimes they sway into the alt-right, like the violent right-wing movements across Europe. Sometimes they swing into extreme jihadism. Because the point is not that they need to find an ideology. They need to find a narrative framework. They need to find someone who agrees that women should be controlled. Because if we can control women, then I can get the sex that I'd rightfully deserve. The Nazis want that. Well, the jihadists want that as well. So, like, I'm going to shop around until I find a framework that fits me. And violent attacks on streets, vans, shootings, and so on, that's one thing. What we also see is that all of these communities actively target women, especially strong women, with sharing their imagery, sharing their private address, sharing their phone numbers, especially those women and minorities that speak out, especially politicians. And we know, data from Institute for Human Rights in Denmark, this makes women and minorities disengage from the public debate and the policymaking. So this is effectively having a very heavy democratic effect. We also know that all of the young men who are a part of these communities score extremely low on happiness, well-being, social clout, and connectiveness to physical communities. So we also have a problem with violent attacks, obviously. We also have a problem with democracy. We also have a problem with the young men themselves. Because when we look at these groups, I got some data from one of these incel forums with, I think at that point, 11,000 users. Most of them took a survey, an internal survey that I happened to find. And 2/3 of them had, within the past 6 months, self-harmed or considered suicide. 2/3 of 11,000 active users in a representative survey. That is an extreme amount. Like I said, they also target women. They also target women with digital violence. And they also create a level of heroism or a celebration of those that do attack women and minorities. But what we do see quantitatively most is self-harm and suicide. One of the biggest incel pages in the world, incels.co, now.is, was created by two users, Marquis and Sarge. They made free web pages. We only talk about one of them. We only talk about incels.is. They also created LooksMax, which is a web page where men can get a diagnosis from other users about why they are not sexy enough. Like, what clothes should you wear? Should you get surgery on your jawline, on your earlobes, on your wrist size, so on and so forth? And they created Sanctioned Suicide, which is a forum for how to commit suicide. I have a document with 200 verified users from these web pages that have committed suicide. That is an extremely grave problem. We know this is a problem as well. We need to talk about all the facets of this problem. But the common narrative of the young men engaging with these communities is that they feel ostracized from local communities. Ostracization leads to a level of animosity or antagonization of those that have ostracized them. Like, if you don't want me to be part of your group, I'm going to make my own group and we're going to base that group on hating your group. And at some point, like, this forms these oppositional communities, countercultures, which creates reactionary activism. Anything that the mainstream group does, anything that your group does, I disagree with. That's fine. Like, this is activism. I'm not afraid of this. I'm afraid of proactive activism. When someone is going out of their way to make sure that the mainstream group or the women or the minorities will not have a voice, which is what violence does. All of this stems from that these young men feel that over the past 15 years, we've only focused on the others. We've done Me Too, we've done Black Lives Matter, we've done feminism. We have fought white supremacy and patriarchy. We have fought, in their mind, to eliminate their rights.
So they feel that they not only create a support group, that they create a resistance movement. And this phrasing, this resistance movement, we see that time and time again in the MRA, in the incels, in the pickup artists, in the men going their own way, the MGTOWs. This very romantic notion of military vocabulary, we see that all over the place, because like this has to do with the baseline thought that man is a fighter. The prototypical man is a fighter. And some of it is shared as conspiracy theories, like this necessity to band together, that some of them think that if you are born looking wrong, then there's no hope for you. You can never get a girlfriend if you have the incel face. You are deemed by life, by biology itself, to always lose women to the slayer features. There is a meme that, like, Chad, the big, the burly, the quarterback kind of type, has all of the sex in the world, and the incel with his downturned head and like hands in his pockets gets absolutely none of it, because the incel is an omega type. Like, this we see all over the place as well. Incels, alt-right, neo-Nazis, ethnic cleansing groups, that men are inherently part of a tier system, that men are, a very few, very select men are alpha, like this silverback gorilla. And all of this they have from a paper in the 70s about how wolves established societies. The author of that paper has said time and time again that he was mistaken, that he made the mistake to only observe wolves in captivity, wolves in zoological establishments. So this is not even true, but this is one of the most hardcore ingrained thoughts in these communities, that you just have a place in society and you can't do anything to escape that place. And if you are a gamma or an omega male, you will never have the attention of women. And then there is these like almost astrology for men formulas to understand yourself. Like, what is the personality type of the sigma male? And it's sort of a psychological self-defense to explain why you're lonely. I obviously see the attraction, but like, there is no scientific basis for any of this. Sometimes it has to do with the circumference of your wrist. Like, that is one of the most ingrained established conspiracy theories or ideas, is that the size of your wrist determines women's attraction in you. Like, that is what the female mind just beelines and sees. All right, he has 6-inch wrists, I'm gonna marry him. I've seen wrist size mentioned in suicide notes. If you're so unhappy, if you don't have a vocabulary, if you don't have a system to talk about this in, you need to find explanations. And you need to find explanations that free you of all responsibility. Because if my sexual market value, as they call it, is based on my wrist, there is nothing I can do, meaning that I don't have any responsibility for my position. Like, this is just how it is. And this creates the idea of the man's man, that men need to band together and just create value in itself until we overthrow the feminist control with sexual attraction. Men need to go into nature. Men need to eat meat, no vegan diet, no tofu products. Men need to drink their coffee black. Like, that is the most masculine you can do, the black coffee. And all of this has to do with a longing to go back into time, like go 100 years back, where society was built that the attractive men, the rich, the good-looking men, had the most attractive women. And the ugly men had the ugly women. Like, there was a sort of balance, sexual balance in society. This meant, they say, that all men tried their best. All men went to war. All men made inventions. All men worked hard, because then they would get a fair partner. Almost like you got presented a woman, a wife, as a prize. Once you had a job, you could hold down. What they say has happened over the past 100 years with the sexual liberation of women, the birth control pill, the feminization of the dating scene, Tinder,
is that it's no longer fair that now the top 10-20% of men have all of the sex with all of the women. One of the ideas I see floating around is that men can have pregnancy-targeted sex 8 times a day. So they believe that there are a group of men, like the 10%, the chads, that have sex with 8 different women per day to spread their seed. And these men sort of vacuum up all of the available sexual attention from women. I have not met Chad yet. But this is a very well-ingrained idea, because what we heard over the past 10, 15 years is that women want sex as much as men do. And these men say, well, they sure they don't want mine. So who are they giving all of the sex that they apparently want to? It must be Chad, this unicorn of a man. And the idea of men rising up and taking violent arms against society is not something that is select to these fringe communities on the internet. We see that story told in Hollywood time and time again. It can be Joker, it can be Rorschach from The Watchmen, it can be V from V4 Vendetta, it can be Neo from The Matrix. Like, this story of the man rising up against the evil oppressive society, like, that is super sexy. All men without exception has had this fantasy at some point, because we're told that we should. But we also see it in online communities. We also see it with policymakers. We also see it with radio hosts. We also see it with book writers. We also see it with best-selling authors. Jordan Peterson sold 36 million books over the last handful of years. He is a strong believer in enforced monogamy, that we would not have terror attacks, we would not have school shootings if we just gave one woman to every good man, because then the good men would be happy if society would just give us a woman. And he says, sure, it's not super democratic, but it's safe. We see this clash of hatred of the others and anti-feminism and misogyny in quotes like this that I have read more times than I care to. Feminist culture will eventually end up being squashed because the men have either become too demoralized and weakened to protect their women, or because they've become so fed up with the incessant ridicule that they just don't care anymore. This is Anders Behring Breivik, I think on page 12 of his manifesto before he killed 77 people in Oslo. So the big question is, what do we do about it? What we do right now is working at the latest possible stage of intervention and the highest level of severity. We ask police to go out and arrest people when they are threatening to do terror attacks. And it works. Like, it's fine. It's a solid idea. That is what we use police for. I wish we could go a bit down in severity and target them a bit earlier to talk about reintegration. These are men that are known by the fact that they feel outside of society. We need to integrate them into society. The Nordic countries have, over the past 30 years, struggled with integration, but we are starting to get less bad at it. This is an integration problem. If we want to prevent it, we need to emotionally empower boys and understand that hatred is a conclusion. Hatred is something that comes at the end of a very long, very taxing psychological process. And usually I end these talks by saying that if we reduce these movements to just being angry or just being violent, we're fixating on the symptom rather than the cause. But I'm going to be super boring and leave you with statistics. I talked earlier about the young man from Denmark, the 27-year-old, who had planned to shoot up multiple schools targeting young women, and he had 6,000 posts on an incel forum. He had 3,000 posts on the suicide forum as well. Thank you. Thank you very much, Christian, for your very interesting presentation. Now I'd like to open the floor for comments and questions. Jag öppnar upp nu golvet för frågor och till Christian. Ni får gärna ställa dem på svenska om ni vill, och så kan vi försöka hjälpas åt att översätta dem till engelska om det skulle behövas. Så jag tittar mig omkring här och ser om vi har några händer uppe. Ja, varsågod, presentera dig gärna. Jag heter Gudrun Brunegård. Jag representerar Kristdemokraterna. As a former school nurse, I was working with preventive care.
and together with the social worker at school, kuratorn. Especially she was working with the young boys, helping them to get in contact with their feelings. But would you suggest that we try and find out some kind of preventive program and roll out over the country to prevent this? How successful would you judge that to be, instead of catching them up when they are always already on the line to destruction? It's very seldom that I'm that I have a solution. Like, I'm more of a problem finder, which I do apologize. But I think if we labeled an action like that as incel preventive action, I think it would push them further away. Like, one of the things that I see them talking about a lot is that people want to cure us of something that is not a problem. Like, we want them to be part of like the central, the centrist political movement, and so on and so forth. I think, like, I think personally that we need to step in even earlier than that and talk about, well, you also said empowering young men with emotion, and talk about the gender roles that we have, that women give birth to children and men don't cry, and like, that is what we do, and then we don't talk about it. I think this is sexual education or gender education in its core, not just talk about pregnancy and abortions, but also talk about, like, what is your gender role? When I talk to these young men, and I do talk to quite a lot of them, what they all say is that they tried asking for help, but there is no help for boys. Like, boys don't have anywhere to go if they're lonely. Boys don't have anywhere to go if they are unhappy. Like, they're told to man up and just play some football. Well, some of us like Counter-Strike more than football. We seldom have a place to go. And I think working in a preventive measure, we would need to target not incel-prone young men, but target unhappy men, because that's a problem in itself, and that is the underlying problem. So I do agree, like, a very early onset preventive measure would be important and could be effective, but we'd need to phrase it very delicately. Tack så mycket. Thank you. Varsågod, Mikael. Tack så mycket. Well, thank you for another very good presentation. This is the second time I've heard you. And since my Danish is probably worse than your Swedish, so I'll try to ask my question in English. Would you say that this is a new phenomenon as a counter-reaction to the development in society, and now that we have the internet, or this is really something that's been going on for much longer time, but only now has a platform emerged for conversation and gathering? I mean, is this a new phenomenon or an old phenomenon that we now have only noticed? Thank you. The phenomenon of the unhappy and then violent man is not new. Like, that is tale as old as time, Cain and Abel, basically. But the branding, the incel or the alt-right, that you can find a community based on your not yet violent tendencies, but your countercultural initial emotions, that is very new, like the branding. And by now, everybody knows where I can go to talk about my hatred of the others or women or myself and so on. And that is new. But the problem with angry men killing other people or themselves, that, like, that is very far from new. There is a thing that I'm not going to go into the delicacies of echo chamber effects, but if you, as a young man, are looking for emotional support and the only emotional support group you can find hates women, like, that is going to create a affirmation effect that you are told that you are right in hating women. Like, no one is interjecting, which is why, like, one of the things I would wish we could do is to qualify the moderators on some of these forums, because they have 10,000 young men, but they're led by the wrong people. So, like, if we could qualify that, if we could get some pedagogues in there, we could do work that we have never done before. So to answer your question in short, no, it's the oldest problem in the book, but the branding is very new. Tack så mycket allihopa. Det här seminariet börjar lida mot sitt slut.
Jag ska ställa en fråga som till panelen här som jag vill be er att reflektera över. Och jag tänker, vad är era huvudsakliga takeaways från det här seminariet? Vilka frågor väcker det här seminariet för er? Så Lisa, vad tänker du om Christians och Josefinas och Cecilias presentation i ett toxiskt perspektiv? Sen, Cecilia och Josefina, vad tänker ni om Christians och Lisas presentationer i ett demokratiperspektiv och kanske ett jämställdhetsperspektiv? And Christian, what do you think about the presentations we've heard today from a perspective of angry young men? So, and you get 2 minutes each, please, because then we need to conclude. So, Lisa, please go ahead. Tack så mycket. Ja, men jag tänker ju ganska mycket på just det här toxiska samtalsklimatet, för det är någonting som genomsyrar allt egentligen. De här forumen som Christian pratar om skulle ju inte finnas om det inte var ett så toxiskt samtalsklimat på nätet. Och som det ser ut nu så är ju den här typen av forum väldigt svåra att reglera, för de vill ju verkligen inte moderera sitt innehåll, utan det ska ju vara öppet. Och de forumen som Christian pratar är ju öppna för alla. Det är ju bara en Google-sökning bort. Det är inte någon hemlig grupp eller på någon så här mörk sida av internet som är svår att komma in på, utan det är helt öppet. Så jag tycker att man måste verkligen fundera på vilken typ av samtalsklimat vi vill ha på internet. Och det är någonting som vi alla måste fundera på tillsammans. Vad kan vi göra för att behålla yttrandefriheten men ändå på något sätt reglera kommunikationen så att den inte blir toxisk? Och sen tycker jag det är jättespännande med Josefina och Cecilias forskning, eftersom i det här fallet, och jag tittar ju bara på en data, liksom en data, jag vet ju inte vad folk tycker, jag tittar inte på individer, att det ändå stämmer ganska väl överens med vad vi ser i data, liksom att ja, men man pratar mycket mer om män till exempel på sociala medier än kvinnor, och så ser vi liksom samma saker, men de är inte mer utsatta för hat än kvinnor, och så ser vi samma saker i deras självupplevelse. Så det är intressant att man själv liksom, ja, upplever samma saker som datan säger. Det tycker jag är jättespännande. Det är så ett jätteintressant pussel som vi lägger. Ja, så det är väl det. Hur ska vi göra med moderering och hur kan vi få plattformar att vilja bli mer benägna att faktiskt moderera sitt innehåll så att vi kan ha kvar vårt yttrandefrihet men ändå ha ett trevligt samtalsklimat som lockar fler att vilja delta och göra att de inte blir lika arga. Ja, jag kan säga någonting utifrån kanske ett jämställdhetsperspektiv då, att jag tycker det var väldigt intressant med den här Christians presentation här och hur jag tror att vi måste både kanske angripa det här på individnivå och samhällsnivå. För det här handlar om, visst, det handlar om en grupp unga män som behöver integreras i samhället. Vi behöver se deras problem och så vidare. Men samtidigt så måste vi också se det här på samhällsnivå och jobba med könade normer i samhället, tänker jag. För att i grund och botten så handlar det om, ja, varför agerar unga män på det här sättet, unga kvinnor som inte får sex. De beter sig inte på det här sättet. Varför då? Jo, då skulle jag hävda då, därför att vi har ett patriarkalt samhälle där vi konstruerar manlighet och kvinnlighet på olika sätt. Där det manliga är överordnat. Där män ser sig ha rätt till vissa saker medan kvinnor accepterar en underordnad roll, så att säga. En väldigt kort och förenklad beskrivning. Men ni förstår vad jag menar. Att här måste vi jobba med liksom normer på samhällsnivå. Att dels normer som gör att män inte kan uttrycka känslor och inte visa sina behov, så att säga. Men också normer som har att göra med varför män ser sig ha rätt till vissa saker medan kvinnor inte gör det. Så jag tror att vi måste ta liksom ett stort grepp här. Det handlar om, och det handlar ju också om varför kvinnor får en viss typ av kommentarer på sociala medier som män inte får. Varför tar man sig rätten att uttrycka sig på det här sättet gentemot kvinnor men inte gentemot män och så vidare. Så det tror jag är viktigt att hålla båda de här nivåerna samtidigt. A lot of what I see is based on the science that Josefina and Cecilia and Lisa are doing, that some of the young men that I see who say very violent things about especially women do so because it's kind of allowed, like it's not too bad. We see it so many different ways, like we're moving the window of what is socially acceptable step by step by step. We have members of parliament in Denmark being
aggressively anti-feminist. Like, and if he can do it, well, if you can say that you should grab someone by the pussy and it still become president, well, I'm good. But we also see it working the other way. We also see in Denmark that when what I'm talking about, like this violent anti-feminism or misogyny, if that's one thing, well, then the other thing is not so bad. Like, it wasn't violent. She was just asked about babies instead of tax policy. Like, it's not so bad. So, like, these two things are, like, supporting each other in the most unholy of matrimonies. One thing I'm also seeing in accordance with these angry men or angry groups is that when I'm talking about, mainly I'm talking about democracy and democratic violence in Denmark, and when I'm talking in high schools and we talk about especially these effects and these papers, the young women say that, well, that's kind of why I don't want to be in politics. So sure, this has an effect on the women that are actively targeted, but for every woman or for every minority person that exits the debate, two more don't even enter it. So, like, this is a problem all the way through. This is, bar none, one of the biggest democratic disasters that we have allowed to happen. Because right now, in Denmark, we're discussing, well, is gender issues even an issue? We have members of parliament fighting against gender science because, like, we're done. We are good. We have fixed. We have equality. There is no reason to research in it. Like, we're back at stage one. So one thing that I am affirmed in every time I do these talks, every time I am in rooms with this level of researchers, is that this is still a problem. We know it's a problem. We can prove that it's a problem. And like, apparently that is where we need to fight our battles right now. So thank you so much for having me. And tack så mycket alla fyra. Med detta så har det här seminariet kommit till sitt slut. Och jag vill lämna över ordet till Lotta Jonsson Fornarve. Varsågod. Tack så mycket. Jag heter alltså Lotta Jonsson Fornarve och är riksdagens andre vice talman. Jag är också vice ordförande i jämställdhetsgruppen som ju leds av Åsa. Jag vill tacka samtliga medverkande och ett särskilt tack till våra fantastiska föreläsare som har bidragit till att sätta fokus på en oerhört viktig samhällsfråga utifrån olika perspektiv. Titeln på dagens seminarium är ju lite får man tåla om hatet i sociala medier. Men självklart ska vi som politiker inte behöva tåla att utsättas för hat och hot och trakasserier på nätet. När vi blir utsatta så finns ju risken för att vi inte vågar uttrycka oss på sociala medier på det sätt som vi skulle vilja göra. Och det är naturligtvis ett hot i sin förlängning mot vår demokrati. Och det är också uppenbart att både kvinnliga och manliga politiker utsätts i ganska stor utsträckning för hat och hot och trakasserier på nätet. Men att kvinnor utsätts mer just för att de är kvinnor. Och det är också uppenbart att det är män som är de som står för merparten av hatet. Och det är ju väldigt tydligt här med Christians senaste föreläsning här. Vad vi ska göra och problemet är naturligtvis inte så lätt att lösa. Men det är viktigt att vi lyfter de här frågorna, att vi synliggör de här frågorna, att vi pratar om dem mycket mer. För att vi ska öka medvetenheten om att de här problemen finns. Och jag tror att det finns lösningar. Jag tror att vi med gemensamma krafter kan göra saker för att förändra situationen. Och en sak är att vi jobbar långsiktigt på bred front med att utbilda runt jämställdhetsfrågor. Och att vi börjar med detta på ett tidigt stadium. Och ja, med det vill jag tacka. Och dagens seminarium har verkligen bidragit till att belysa ett viktigt samhällsproblem och gett oss mycket mer kunskaper. Och det är ju en mycket bra början. Och med de orden så vill jag också då ge en liten present till alla föreläsarna och till vår fantastiska moderator. Som tack för att ni har medverkat här idag. Så om ni kommer till mig så ska ni få en liten present. Come on.